يوتا نفورت تي ال ار 6 اتفوش بقال سكريب بتان بوتنسر سوفي كان بار يا مي قادا اروي 3.8 دبل سار ما تي او بوي تيل نيجاتيف فيرا سو هاروي 3.8 دبل سار ما ان دبل دارت مان تيو كويت الفيرة بسما الساقسون 3.8 تبسر من ان دو دارو تيو توسن سو ده بلسيا لن هرس كوي فليتا اي فيرة غونر تل بنستر سار بي 3.8 سن ات تو 3 فيرة سار بي لو هر بي 0.000 30 8 30 tapu B 5,9 5,9 dibesar me T opoi til negative 6 yo negative 6 diyor bi exact sama 3,8 multiplicar me negative 6 R and million So, n dividar med en miljon. Så har vi 38, nej 5,9. Jag gör det fel där. 5,9 ska det vara. Så har vi 59 där nu då. Sen vi ska flytta en miljon. 6 gånger 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inte en miljon. Bara 6 gånger. Så 1, 2, 3, 4, 5. 0,5 stycken nollor. 4, 5. Sen 59. Ska vi titta på C? 9,2. 0,2. Förlåt. Multiplicerar med 10 och går till negativ 3. Samma sak som vi gjorde med A så har vi 9,02. Multiplicerar med 1 dividerat med 1000. 10 upphöjt till 3 är 1000. Så dividerar vi upp med 1000. Så har vi 902. Men vi ska flytta 3 gånger. 1, 2, 3. Så har vi 0,12 där. 00902. Ska vi titta på det. Så är det 8 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 4. Det är samma sak som 8. Multiplicerar med 1 dividerar med 10 000. 8 och 7 till 4, så 4 nollor. Så har vi 8. Flyttar vi 4 gånger. 1, 2, 3, 4. 3 och 0, 0. 3 nollor. Så 0 komma, sen 3 nollor. 8. Jag brukar inte skriva där. Jag brukar skriva här. Det var det.